Har ni fått lära er studieteknik någon gång i grundskolan eller? Alltså man pratar ju om det här att man ska hitta sitt sätt, man ska testa olika, typ, kanske fokusera mer på lektionen eller om vissa har lättare att typ, arbeta med hemma liksom. Ja. Men annars så det var väl... Alltså, har ni varit med om att man har liksom pratat om så här kan man lära sig och här är det absolut. studier? Alltså det är det som bara pratar om att antingen får ni göra mycket här eller så får ni mycket hemma. Ja. Annars är det bara att ha ni det här att lära er. Inget typ exempel på hur man kan studera, hur man lär sig lättare eller så? nej, inte. Nej. Det tror jag inte att jag har fått. Inte i lågstadie, mellanstadie, högstadie, Inte rent... inte enligt skolämnen, men dock en viss studieteknik använder jag när jag övar. Ja. Håller på musik. Där har jag lärt mig ganska mycket teknik om hur jag ska öva. Okej. Kan du berätta lite kort om det? Till exempel att alltid försöka göra det så roligt som möjligt. Och lägga upp olika... Alltså då gäller det att planera sitt övande också. Studieteknikmysteriet handlar alltså om det mysterium att man som elev som har gått i grundskolan i 9, kanske i vissa fall 10 år fortfarande inte har lärt sig någon metod för hur man ska lära sig. 9 eller 10 år som man har gått i skolans korridorer, suttit i klassrum och kanske i vissa fall fått hjälp av föräldrar eller kanske av någon snäll lärare någon gång. Man har alltså fått höfta i princip. Inte haft någon studieteknikdag. Så det vi ska göra nu inledningsvis är att vi ska ta hjälp av 3 elever som på något vis börjat det här sökandet efter vad studieteknikmysteriet är. Vad är det som är lösningen på hur man lär sig bäst? Vad tänker ni på när ni hör ordet studieteknik? Vet ni vad det är för någonting? Så på ett effektivt sätt som möjligt plugga. Ja, att man inte bara gör det utan att man tänker till innan liksom. Man vet ju själv om man sätter sig och läsa någonting om och om igen. Så slutar man liksom bry sig efter det. Och det går liksom inte att ta in det. Och då känns det bara dumt att fortsätta. Men om man gör det på ett bra sätt, så man kanske gör det i rätt takt eller genom att lyssna på musik eller vad som helst, så kanske det är lättare att ta in. Alltså. Hur man tar sig an uppgifter och hur man använder sig av olika hjälpmedel för att lösa uppgifter när man studerar. Intressant svar. Du behöver inte gå in på något fördjupa så mycket, men vad tänker du på för hjälpmedel då? Olika så här system, alltså som man kan använda sig av. Typ tekniker, studietekniker. Vi kommer inte djupare in på det här. Hur lär ni er bäst? Vad är det som funkar för er? Jag åker 2 timmar buss till skolan och sen 2 timmar hem. Så då använder jag den tiden när det behövs. Alltså känner jag att jag kanske är lite efter något. Så tar fram det. Och 2 timmar buss, det är liksom, man är helt själv. I lektionen då kan det bli rörigt. För då har man klasskompisar och sådär. Yeah. Så jag använder buss. Jag tror jag lär mig mest på lektionen. Så att man kommer hem finns det andra saker att göra. Och det är lätt att bli distraherad och sätta sig med någonting annat. Yeah. Även ifall man har pappret framför sig så finns det alltid någonting annat som är lite mer intressant. Så det är på lektionerna. På lektionerna är det bäst. Försöka att vara själv och verkligen koncentrera mig fullt på uppgiften. Du kan alltså inte studera till exempel i en korridor fullt med människor? Jag kan göra, men det blir nog bäst resultat om jag är själv. Koncentration. Koncentration är viktigt. Ja. Har du några hjälpmedel? Alltså vissa lyssnar på musik till exempel. Finns det någon sån där sak runt omkring som du tycker, ja, har jag det här så går det extra bra eller? Musik kan funka. Ja.
brukar kunna funka. Okej. Men vissa svårare uppgifter som kräver 100% koncentration så kan musik vara något som stör kanske ibland. Till exempel om man ska läsa en väldigt svår bok, Ja. så, eller om den är väldigt tråkig kanske, så väljer man att lyssna på musiken istället för att läsa boken. Ja, just det. Och så. Just det. Brukar ni planera era studier? Har ni något schema eller har ni någon struktur på det? Nej, det är väl mer att man säger till sig själv, snart ska jag göra det liksom. Sen blir det att man skjuter upp det. Så det är väl, man skulle ha det. Tror ni att det är bra att strukturera? Är det positivt? Jag tror inte det. För det... Jag tror Då bestämmer man, då ska jag göra det. Och sen så, om man när man kommer dit ska göra det, kanske man inte har någonting annat för sig. Och då kanske man har haft tid tidigare där man skulle kunna göra det. Ja. Men nu gjorde man någonting annat bara för att man ska få ett schema som helst. Ja. För då, man vet ju inte idag hur man kommer må imorgon. Eller vad man ska Men jag tror göra. man kan ta båda delarna. Att man gör ett schema kanske fast man inte följer det rakt ut. Man ska inte tänka att jag måste göra det här. Men då räcker det ju bara lite självkontroll och veta att jag måste ta tag i det. Och sen får jag skylla mig själv om jag gör det nu eller inte. Ja, det funkar. Men jag tror ändå det skulle hjälpa om man hade ett litet schema liksom, så mycket. Jag brukar inte planera mina studier när det gäller rena uppgifter som från typ svenska och engelska och sånt. Men som sagt, när jag övar mina musikuppgifter, Ja. då så kan jag planera. Studerar du eller har du studerat tillsammans med andra? Alltså utanför klassrummet, tänker jag. Det händer ibland att man kanske sitter utanför klassrummet och försöker göra en uppgift tillsammans. Okej. Det kan ju vara lättare när det är fler som tänker. Ja. Kan du berätta lite grann om, har du något exempel på när det funkar bättre att göra tillsammans med andra? Uppgifter som man kanske inte riktigt... Man har koll på ett par... Om jag har en lista med uppgifter Ja. och sen några kanske inte har koll på, några har jag bra koll på, så kanske mina kompisar har koll på dem som jag inte har koll på. Ja, just det. Man får lite annan input. Precis. Sitter ni bara på Skype eller sitter ni i skolan ibland? Sådär? Ja, i skolan också. Alltså vi sitter ju oftast bredvid varandra på lektionerna. Så det händer att man tar för oss lektionen i sig också. Sen är det så att man sitter liksom inte bara jämför svar utan man sitter och diskuterar frågan. Precis. För annars kommer det inte. Alltså man bara sitter och läser av något papper. Då tar man inte in det. Man sitter och diskuterar och inte förstår det liksom. Det är väldigt bra när någon har fått ett missförstånd. Liksom. Ja. Så får man sånt klart. Ja. Ni sa förut att ni tror att det är bättre att man förstår mer än när man sitter själv och gör det. Ja, just för att om det är frågetecken liksom, då upptäcker man det. För att du kanske uppfattar en sak i boken och sen har du uppfattat fel. Men då är det ingen som kan säga till dig att om jag tror att det är så här. Så kan man jämföra det. Liksom. Nu satt jag gjorde pappret ifall jag hade suttit med skrivbord med avstängd dator och bara suttit och läst pappret. Då hade det varit flera frågor som jag inte hade gjort någonting på. För jag kunde liksom inte riktigt ta in och fatta vad det var. Men bara för att man satt och pratade om det så löste det upp sig lite. För man satt och jämförde där och sen kom man med något annat förslag liksom. Så bland och då började det klarna lite. Kan det vara så att man har lite olika styrkor? Och att man kan komplettera varandras styrkor och svagheter? Det ett exempel är på anteckningarna, vad man har antecknat. Ja. Alla hade ju antecknat nästan olika saker. Och sen så är det någon som antecknar, ja jag har lite, ja men vad står det där? Ja, så här står det, ja men det är rätt. Det har inte jag antecknat liksom. Ja. Det stämmer. Tror ni att det är, eller hur viktigt är det att ha någon form av studieteknik? Alltså, det är väldigt viktigt för har du ingen, då blir det att du varierar hela tiden. Du gör det bara som det kommer. Och då tror jag att det skjuts upp och glömmer bort och du lägger inte all energi på studierna. Jag tror att även om man inte satsar på skaffen så har man ändå liksom, man vet vad man kan. Och när man väl ska plugga så vet man vad man ska göra, även om man inte har suttit och planerat. Som ett mönster. Liksom. Man måste inte titta på, jag har aldrig suttit och planerat sånt där. Och det har gått ganska bra ändå. Men jag tror inte man planerar lite i huvudet. Jo, det är klart, men det är ju sånt som man gör utan att... Så det är ju som en studieplanering. Det är inte som att sätta sig och skriva schema. Nej. Kan det vara så att studietekniken kommer naturligt för vissa, men kanske inte för vissa andra? Absolut. Det borde vara ganska viktigt, men jag tror att man kan nog komma en bit på improvisation också. Allmänbildning och improvisation.
Allmänbildning och improvisation. Ja, Hur lär man sig allmänbildning? man studerar. Ah, Ja, just det. ja. Det blir en cirkel. Okej, cirkelvägen. Mm. Tack så mycket Joel, jag har inga fler frågor till dig. Tack och hej. Ja, och sen tror jag att nu när vi har linjer som liksom, där vi får göra det vi vill göra och det vi gör på fritiden, så gör man nog, om jag pluggar utveckling så gör jag ju sysslar med det på fritiden också. Ja. Även ifall jag inte gör det i skolsyfte liksom, utan bara för jag vill lära mig. Också. Ja. Tack så mycket. Tack. Studieteknik, studieteknik, studieteknik. Ja, efter den här inledningen kanske ni börjar få en idé om vad studieteknik är. Men fortfarande, hur lär man sig bäst? Hur lär du dig bäst? Vad säger vetenskapen om lärande? Kan jag ha nytta av studieteknik? Kan brist av studieteknik vara orsaken till att jag inte är nöjd med mina studieresultat? Eller mitt nuläge? Eller kanske kan bättre studieteknik hjälpa mig att nå ännu längre? Frågor som dessa ska vi fortsätta att arbeta med idag. Men nu tar klassrummet över.